Anlända. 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 Tror. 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 Snabbt. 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 Byxor. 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 Falla. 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 Mode. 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 Leende. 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 Skära. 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 Tur. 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 Klocka. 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 Anlända. Anlända. Tror. Tror. Snabbt. Snabbt. Byxor. Byxor. Falla. Falla. Mode. Mode. Leende. Leende. Skära. Skära. Tur. Tur. Klocka. Klocka. Fabrik. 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 Jaga. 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 Läsa. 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 Både. Både. Både.
Både. Små. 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 Väska. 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 Klar. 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 Köpa. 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 Blå. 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 Meddelande. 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 Fabrik. Fabrik. Jaga. Jaga. Läsa. Läsa. Både. Både. Små. Små. Väska. Väska. Klar. Klar. Köpa. Köpa. Blå. Blå. Meddelande. Meddelande. Träffa. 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 Potatis. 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 Ägg. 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 Botten. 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 Billig. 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 Skog. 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 Höger. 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 Hög. Hög.
Hög. Hög. Växa. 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 Slips. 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 Träffa. Träffa. Potatis. Potatis. Ägg. Ägg. Botten. Botten. Billig. Billig. Skog. Skog. Höger. Höger. Hög. Hög. Växa. Växa. Slips. Slips. Av. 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 Förstå. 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 Nötkött. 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 Bra. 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 Tvätta. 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 Stövlar. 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 Hoppa. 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 Bära. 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 Hård. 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 Hi. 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 Av. Av. Förstå. Förstå. Nötkött.
Nötkött. Bra. Bra. Tvätta. Tvätta. Stövlar. Stövlar. Hoppa. Hoppa. Bära. Bära. Hård. Hård. Haj. Haj. Jobb. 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 Katt. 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 Smutsig. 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 Tidigt. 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 Bok. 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 Näsa. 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 Muskel. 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 Lektion. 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 Innan. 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 Stolthet. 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 Jobb. Jobb. Katt. Katt. Smutsig. Smutsig. Tidigt. Tidigt. Bok. Bok. Näsa. Näsa. Muskel. Muskel. Lektion. Lektion. Innan. Innan. Stolthet. Stolthet.
Middag. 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 Lögn. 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 Bära. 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 Fläsk. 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 Skriva. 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 Schema. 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 Arm. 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 Sova. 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 Tillsammans. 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 Skede. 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 Middag. Middag. Lögn. Lögn. Bära. Bära. Fläsk. Fläsk. Skriva. Skriva. Schema. Schema. Arm. Arm. Sova. Sova. Tillsammans. Tillsammans. Skede. Skede. Farbror. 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 Sväng. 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 Gruta. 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 Axel. Axel. Axel.
Axel. Efter. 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 Mynt. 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 Skal. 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 Vatten. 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 Göra. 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 Stark. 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 Farbror. Farbror. Sväng. Sväng. Gruta. Gruta. Axel. Axel. Efter. Efter. Mynt. Mynt. Skal. Skal. Vatten. Vatten. Göra. Göra. Stark. Stark. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Galen. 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 Simma. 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 Dyr. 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 Cykel. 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 Svag. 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 Gråta. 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 Hatt. Hatt.
Hatt. Hatt. Kanin. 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 Björn. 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 Koka upp. Koka upp. Galen. Galen. Simma. Simma. Dyr. Dyr. Cykel. Cykel. Svag. Svag. Gråta. Gråta. Hatt. Hatt. Kanin. Kanin. Björn. Björn. Tallrik. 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 Gris. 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 Läkare. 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 Byta. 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 Punkt. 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 Hemlighet. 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 Ursäkt. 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 Dröm. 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 Peppar. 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 Svår. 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 Tallrik. Tallrik. Gris. Gris. Läkare.
Läkare. Byta. Byta. Punkt. Punkt. Hemlighet. Hemlighet. Ursäkt. Ursäkt. Dröm. Dröm. Peppar. Peppar. Svår. Svår. Sjuk. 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 Ut. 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 Kust. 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 Igen. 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 Mänsklig. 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 Bro. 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 Gammal. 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 Färsk. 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 Hjälte. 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 Go. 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 Sjuk. Sjuk. Ut. Ut. Kust. Kust. Igen. Igen. Mänsklig. Mänsklig. Bro. Bro. Gammal. Gammal. Färsk. Färsk. Hjälte. Hjälte. Go. Go.
Arg. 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 Blåsigt. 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 Flygplan. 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 Kök. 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 Bild. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Seger. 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 Glädje. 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 Långsam. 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 Socker. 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 Arg. Arg. Blåsigt. Blåsigt. Flygplan. Flygplan. Kök. Kök. Bild. Bild. Använda sig av. Använda sig av. Seger. Seger. Glädje. Glädje. Långsam. Långsam. Socker. Socker. Mygga. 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 Mage. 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 Baka. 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 Rädsla. Rädsla. Rädsla.
Rädsla. Hitta. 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 Vild. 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 Ensam. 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 Hungrig. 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 Hata. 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 Växla. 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 Mygga. Mygga. Mage. Mage. Baka. Baka. Rädsla. Rädsla. Hitta. Hitta. Vild. Vild. Ensam. Ensam. Hungrig. Hungrig. Hata. Hata. Växla. Växla. Varm. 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 Jacka. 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 Sjuksköterska. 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 Skrika. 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 Bra. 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 Tillbaka. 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 Plocka. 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 Ton. Ton.
Ton. Ton. Tunn. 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 Ljuv. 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 Varm. Varm. Jacka. Jacka. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Skrika. Skrika. Bra. Bra. Tillbaka. Tillbaka. Plocka. Plocka. Ton. Ton. Dun. Dun. Ljuv. Ljuv. Stå. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Nu. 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 Måltid. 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 Tärningar. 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 Öra. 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 Sur. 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 Gym. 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 Hund. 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 Räkna. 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 Stå. Stå. Gifta sig. Gifta sig. Nu.
Nu. Måltid. Måltid. Tärningar. Tärningar. Öra. Öra. Sur. Sur. Gym. Gym. Hund. Hund. Räkna. Räkna. Ny. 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 Kjol. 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 Borsta. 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 Dö. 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 Gul. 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 Frukost. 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 Ha. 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 Häftigt. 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 Mun. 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 Myra. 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 Ny. Ny. Kjol. Kjol. Borsta. Borsta. Dö. Dö. Gul. Gul. Frukost. Frukost. Ha. Ha. Häftigt. Häftigt. Mun. Mun. Myra. Myra.
låg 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 dryck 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 vakt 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 flytta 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 gå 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 bota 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 säga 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 linjal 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 fot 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 tå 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 låg låg dryck dryck vakt vakt flytta flytta gå gå bota bota säga säga linjal linjal fot fot tå tå inbjudan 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 i i i i tryck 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 bakom bakom bakom
bakom, ön, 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 lång, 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 lång. Prova. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Tala. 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 Söt. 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 Inbjudan. Inbjudan. I. I. Tryck. Tryck. Bakom. Bakom. Ön. Ön. Lång. Lång. Prova. Prova. Ha på sig. Ha på sig. Tala. Tala. Söt. Söt. Ansikte. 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 Fråga. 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 Rösta. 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 Steg. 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 Hjälp. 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 Skrivbord. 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 Frånvarande. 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 Klassrum. Klassrum.
Klassrum. Klassrum. Baseball. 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 Examen. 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 Ansikte. Ansikte. Fråga. Fråga. Rösta. Rösta. Steg. Steg. Hjälp. Hjälp. Skrivbord. Skrivbord. Frånvarande. Frånvarande. Klassrum. Klassrum. Baseball. Baseball. Examen. Examen. Resa. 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 Resten. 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 Grön. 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 Kör. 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 Moster. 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 Sköldpadda. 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 Blåsa. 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 Dörr. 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 Kontanter. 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 Tumme. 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 Resa. Resa. Resten. Resten. Grön.
grön kör kör moster moster sköldpadda sköldpadda blåsa blåsa dörr dörr kontanter kontanter tumme tumme ung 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 mycket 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 studie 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 fisk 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 dra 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 barberar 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 ris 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 trädgård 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 runt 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 mus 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 ung ung mycket mycket studie studie fisk fisk dra dra barberar barberar ris ris trädgård trädgård runt runt mus mus
Vegetabiliska. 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 Par. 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 Följ. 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 Tå. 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 Sitta. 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 Samla. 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 Runda. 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 Torr. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. På. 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 Vegetabiliska. Vegetabiliska. Par. Par. Följ. Följ. Tå. Tå. Sitta. Sitta. Samla. Samla. Runda. Runda. Torr. Torr. Lära sig. Lära sig. På. På. Drake. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Mormor. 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 Ner. Ner. Ner.
ner, promenad, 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 ring upp, ring upp, ring upp, ring upp, beröm, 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 beröm. Ledsen. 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 Prata. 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 Skratt. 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 Drake. Drake. Stanna kvar. Stanna kvar. Mormor. Mormor. Ner. Ner. Promenad. Promenad. Ring upp. Ring upp. Beröm. Beröm. Ledsen. Ledsen. Prata. Prata. Skratt. Skratt. Gaffel. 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 Lätt. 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 Anteckningsbok. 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 Sjunga. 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 Göra. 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 Tacka. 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 Orm. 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 Fattig. Fattig.
Fattig. Fattig. Fylla. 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 Lila. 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 Gaffel. Gaffel. Lätt. Lätt. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Sjunga. Sjunga. Göra. Göra. Tacka. Tacka. Orm. Orm. Fattig. Fattig. Fylla. Fylla. Lila. Lila. Bomba. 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 Öga. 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 Steka. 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 Närvarande. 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 Våt. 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 Kyckling. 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 Sätta. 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 Kvinna. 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 Levande. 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 Räv. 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 Bomba. Bomba. Öga. Öga. Steka.
Steka. Närvarande. Närvarande. Våt. Våt. Kyckling. Kyckling. Sätta. Sätta. Kvinna. Kvinna. Levande. Levande. Räv. Räv. Måla. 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 Kock. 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 Ärta. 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 Vänta. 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 Blod. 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 Strumpor. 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 Gråa. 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 Rena. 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 Springa. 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 Brandman. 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 Måla. Måla. Kock. Kock. Äta. Äta. Vänta. Vänta. Blod. Blod. Strumpor. Strumpor. Gråa. Gråa. Rena. Rena. Springa. Springa. Brandman. Brandman.
Rök. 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 Ringa. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Bröst. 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 Ful. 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 Mjölk. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Studerande. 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 Snabb. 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 Rök. Rök. Ringa. Ringa. Känna till. Känna till. Bröst. Bröst. Ful. Ful. Mjölk. Mjölk. Njut av. Njut av. Skaffa sig. Skaffa sig. Studerande. Studerande. Snabb. Snabb. Dotter. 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 Familj. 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 Anka. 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 Leva. Leva. Leva.
Leva. Skicka. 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 Polis. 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 Penna. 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 Fjäril. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Brun. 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 Dotter. Dotter. Familj. Familj. Anka. Anka. Leva. Leva. Skicka. Skicka. Polis. Polis. Penna. Penna. Fjäril. Fjäril. Ha kvar. Ha kvar. Brun. Brun. Kropp. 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 Betala. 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 Besök. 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 Förmögenhet. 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 B. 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 Dålig. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Ha sönder. Ha sönder.
Ha sönder. Ha sönder. Älskling. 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 Döda. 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 Kropp. Kropp. Betala. Betala. Besök. Besök. Förmögenhet. Förmögenhet. B. B. Dålig. Dålig. Tycka om. Tycka om. Ha sönder. Ha sönder. Älskling. Älskling. Döda. Döda. Spela. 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 Minne. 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 Hoppas. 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 Volleyboll. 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 Förlåt. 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 Svart. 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 Smörgås. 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 Dansa. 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 Mat. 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 Kort. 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 Spela. Spela. Minne. Minne. Hoppas.
Hoppas. Volleyboll. Volleyboll. Förlåt. Förlåt. Svart. Svart. Smörgås. Smörgås. Dansa. Dansa. Mat. Mat. Kort. Kort. Bakåt. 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 Lyssna. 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 Golv. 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 Kontrollera. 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 Sluta. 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 Chef. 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 Armbåge. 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 Godis. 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 Kläder. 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 Mot. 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 Bakåt. Bakåt. Lyssna. Lyssna. Golv. Golv. Kontrollera. Kontrollera. Sluta. Sluta. Chef. Chef. Armbåge. Armbåge. Godis. Godis. Kläder. Kläder. Mot. Mot.
Hacka. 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 Kall. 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 Hud. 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 Mor. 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 Groda. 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 Häst. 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 Stor. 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 Komma. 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 Stol. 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 Se. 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 Hacka. Hacka. Kall. Kall. Hud. Hud. Mor. Mor. Groda. Groda. Häst. Häst. Stor. Stor. Komma. Komma. Stol. Stol. Se. Se. Passera. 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 Enorm. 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 Sälja. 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 Avsluta. Avsluta. Avsluta.
Avsluta. Färg. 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 Ben. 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 Törstig. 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 Får. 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 Sax. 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 Lärare. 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 Passera. Passera. Enorm. Enorm. Sälja. Sälja. Avsluta. Avsluta. Färg. Färg. Ben. Ben. Törstig. Törstig. Får. Får. Sax. Sax. Lärare. Lärare. Djur. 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 Brorsan. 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 Fröken. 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 Vem. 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 Lära. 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 Molning. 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 Fotboll. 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 Dal. Dal.
Dal. Dal. Väder. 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 Fängelse. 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 Djur. Djur. Brorsan. Brorsan. Fröken. Fröken. Vän. Vän. Lära. Lära. Molning. Molning. Fotboll. Fotboll. Dal. Dal. Väder. Väder. Fängelse. Fängelse. Fånga. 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 Tandläkare. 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 Oroa. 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 Lim. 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 Ge. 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 Håll. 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 Blomma. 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 Äpple. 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 Behöver. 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 Nacke. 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 Fånga. Fånga. Tandläkare. Tandläkare. Oroa.
Oroa. Lim. Lim. Ge. Ge. Håll. Håll. Blomma. Blomma. Äpple. Äpple. Behöver. Behöver. Nacke. Nacke. Vilja. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Knä. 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 Bröd. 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 Elefant. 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 Låna. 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 Farfar. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Get. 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 Tjock. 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 Vilja. Vilja. Tvärs över. Tvärs över. Knä. Knä. Bröd. Bröd. Elefant. Elefant. Låna. Låna. Farfar. Farfar. Kolla på. Kolla på. Get. Get. Tjock. Tjock.
Äta. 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 Läsa. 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 Post. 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 Kniv. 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 Skjorta. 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 Tand. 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 Flyga. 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 Lejon. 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 Kärlek. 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 Hål. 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 Äta. Äta. Läsa. Läsa. Post. Post. Kniv. Kniv. Skjorta. Skjorta. Tand. Tand. Flyga. Flyga. Lejon. Lejon. Kärlek. Kärlek. Hål. Hål.